föreställningen idag. Ja, ja. Alltså, har vi tänkt. Den har börjat. Han börjar? Ja, då. De har ju kört första akten redan. Den börjar klockan 5. Nej. Jo. Det blir ingen gjort här när det ska springa folk hela tiden. Nej, jag förstår det. Vi ber om ursäkt så mycket. Men och det ändå... kan man få namn och nummer, tack. You are all I long for, all I worship and adore. Jag hade jobbat med Chadden men inte träffat honom på ett tag, så att jag bara slängde ur mig frågan liksom, vad gör du nu då? Ja, då var han ute efter, han skulle sätta upp ett TV2-program och han skulle vara ute efter några ungdomar som han kunde ha med. Och då bara vräkte jag ur mig, går det inte lika bra med Madde och mig? Favorito i Panama, favorito, favorito, favorito i Panama. Fernando Fernandito, säg mig var du går. Jag sökte dig i kyrkan. Ja, det är pirrigt faktiskt. Mitt hår, jag sålde några blommor, men röda jorden brann. Du fick min första kärlek, du tog den och försvann. Tamborito i Panama, tamborito, tamborito, tamborito i Panama. Det måste bli klart för publiken att jag inte har en aning om vad ni har hittat på här. Första kärleken, så söt som socker kan den vara. Den andra kärleken ger tröst, den tredje handelsvara. Jag såg din båt vid stranden med seglet som jag sytt. Det sjöng i bambumasten, din älskare har flytt. Tamborito i Panama, tamborito, tamborito, tamborito i Panama. Du borde ju kunna Evert Taube både utan och innan, men vad är det i hans person som du gillar? Att han var ju väldigt excentrisk i sitt sätt att vara. Alltså det fanns ju, han var väl, blev väldigt populär helt enkelt. Av alla samhällsklasser tyckte att han var speciell. Och han stack ut lite för sin omgivning. Anna-Lisa Karlsson hette en kvinna som skötte räkenskaperna på tidningen Vi. Ja. Och kom sedan med att bli någon form av privatkamrer. Ja, faktiskt. Hon, till henne skriver Taube så här: Anna-Lisa, älskade Anna-Lisa, du min ängel, skicka mig genast 2000 kronor som förskott på det kommande reportaget. Skicka sen lika mycket till min älskade Astrid. Gå så ner till blomsteraffären och köp dig själv för 200 kronor rosor på min räkning. Jaha, sagt och gjort, hon gjorde det. Och några dagar senare kom räkningen. Till vem tror ni? Inte till Taube, det kom till Anna-Lisa privat. Hallå, hallå. Hallå, vi ska inte vara så blygsamma fast vi är hemma hos dig. Du måste väl meddela befolkningen här vad vi har uppträtt som i Stockholm. Vi har faktiskt spelat den här föreställningen för Evert Taube-sällskapet i Stockholm. Absolut. Ja visst, förstår ni, ja visst. De stod upp nästan. Ja. Och tror ni inte att när jag hade precis berättat det här så reser sig en gammal kvinna upp med en rullator framför sig och så säger hon: ja det stämmer, han kunde inte hålla i pengar, han kunde inte hålla i pengar. Och vem var det då? Jo, Anna-Lisa Karlsson. 94 år då, tyvärr inte i livet idag. Rönnedalan binder utan blommor en krans, vinner det på håret det grova och lufsiga valsar i stuga och rytten till hans. Väcker frun och barnen med drill och kadans. Titta, ropar ungarna, pappa här är brud. Bjuder med blomsterkrans i håret och natt fortsatt i skrud. Och se så många blommor som redan slagit ut på äng. Guldviva, mandelblom, kattfota, blåvitlom. Rönnedal är gammal men han valsar ändå. Rönnedal har sorger och ont om sekiner sett. Var har ni turnerat med programmet? Det är allt ifrån Småland, södra Småland, Dalarna är nog där längst bort faktiskt. Är det några föreställningar som du minns alldeles särskilt väl? Ja, men det är nog den uppe i Stockholm där vi körde för Taube-sällskapet. Det var kul att få komma dit och spännande. Nervöst? Ja, men det var det. Vi var lite sådär, tänk om vi säger totalt fel fakta om Taube här, så att ja. Han kommer till Sanremo och han kommer till Arkadien.
Och där i Arkadien får vår vän Fritjof Andersson, eller möjligtvis Evert Taube själv, uppleva detta. Bästa höjd där geten skuttar och glesa furor skugga gingst och sand. Där finns en grön oas, en äng som sluttar ner till en vindal och en palmklädd strand. Där ser man Korsika vid siktigt väder och provensalska bergens blåa bord. Där doftar kaprifolium och fläder. Där kan man vandra ostört utan kläder. Långt ner i dalen ligger närmsta gård. Jag kom där glad och naken mitt på dagen, en pilgrim från det fjärran Göteborg. Jag bar en krans av fikon löv kring magen och bröd och ost och lantvin i en korg. Det var en härlig dag, jag hade turen att höra näktergalens ljuva röst. Jag kände mig som fågeln släppt ur buren. Jag var på väg tillbaka till naturen. Jag ville vila mig vid jordens bröst. Ja, där gick getterna och där gick fåren som vita moln på ängens klorofyll. Och näktergalen sjöng i björnbergssnåren och själv var jag en del av min idyll. Jag gjorde ut av fikonlöv en bricka, jag lade upp min mat, drog upp mitt vin. Jag satte mig i gräset för att dricka. Då fick jag plötsligt se en naken flicka som kom emot mig med en glätt i min. Jag har väl aldrig någonsin sett på maken. Hon kom och ställde sig helt tätt intill. Och innan jag tänker rätt på saken så kom det plötsligt fram två flickor till. De skrattade och jassade på ängen och sjöng "Oh happy days are here again". Sen högg de mig och ropte upp ur sängen. Jag tappar mina fikonlöv i svängen och flickorna försvann bland skogens träd. På aftonen när jag kom ner till staden, jag återmötte dem där alla tre i vita klänningar på promenaden. De skönaste tre graser man kan se. Den ena tog mig genast täckt i handen. Hon sa "I'm leaving by an early train". Där gick vi under palmerna på stranden och pratade och ritade i sanden och sjöng "Oh happy days are here again". Jag är från San Francisco, sa den sköna, och därför klättrar jag så bra i berg. Jag dansar gärna naken i det gröna. Jag älskar så naturens form och färg. Ja, i Amerika har vi friska vanor. Här i Europa är man mer mondän. Men darling, vi har ändå samma anor. Och låt oss aldrig vandra skilda banor. Oh darling, happy days are here again. Oh darling, happy days are here again. Är Taube närvarande i din vardag? Ja, men det tycker jag nog. Jag är ju en sån som gärna sätter mig vid pianot och spelar, och då åker jag gärna fram en Taube-låt eller ja, jo men det tycker jag. Stjärnor och palmer och Medelhavets brus kring ett litet hus med två tända ljus, rött vin och druvor och blommor i ett krus i ett litet ensamt hus. Nattbrisen kommer från bergen i Provence, spelar en kadans i ett träd någonstans. Flickan från Pampas har återfått sin vän Fritjof ifrån Bohuslän. På den här, när det här skrevs, så var det ju lite exklusivt med alla dessa reseskildringar som han skriver. Och dessutom är det ofta skrivet i dialogform, så att det går så bra att sjunga det tillsammans, så att säga. Maj på morgon, vackra maj, dig vill alla böljor smeka. När du kommer hit din eka och förtöjer den på smaj, hoppar i land smidig och grann, blåögd och brun med små fjun på ejderdun. Vilar du i mina drömmar, flicka från mat. Men han var också en del andra saker han gjorde. Han nämligen var på lite träffar. Han träffade damer ute här.
Och en av de damer han träffade, var det var och vem det var, hör nu noga på så ska ni få veta var det var. Jag tänkte skaffa mig ett jobb här i butiken, sköta mig noga, bara spara och knoga, inte spela och dricka, men bara älska dig. Säg Carmen, sitta det ändå blott med mig, säg som du vill dansa tango. Nej, Fritjof, ni förstår musik, men jag tror inte ni kan stå i en butik. Och förresten sa min pappa just idag att han visste vem som snart skulle fria till hans dotter. En som har 20 000 kor och en stansia som är förfärligt stor. Han har prisbelönta tjurar, han har oxar, får och svin, och han dansar underbart här. Som främling till en ö, en ö vid nordre strömmar, där minnet av en skärgårdsmö som skymtat i hans drömmar drog honom till en trädgårdsgrind i samma blida västa som han sett smeka hennes hår när hon var 17 år. Här under ek och oxelträn som än mot stormar strida, min villros mö i Bohuslän har blommat vid min sida. Han tänkte stilla 60 år, slå flytsen är dess nu återstår, att ödmjukt öppna hennes grind och varligt stiga in. Och dörren gick, nu stod hon där, en törnrosa, en sägen. Har tidens hjul stått stilla här? Han stammade förlägen. Där stod hon som i flydda dör, med pannan lugn, med blick. Den samma Karin, 17 år, med förvin i sitt hår. Då reser sig ur stugans hörn en gammal grånad kvinna. Stig in, stig in, kom inom dörren, till byn kan du snart hinna. Stig in min vän från unga år, du ser att tidens hjul det går. Och som ett hån slår vårens vind emot en vissen kind. Det blåser samma vind idag som sjöng i våra ekar när vi var unga, du och jag, och lekte samma lekar. Just när du kom här i vår dörr, jag märkte vinden för stånd har jag följt din stig och bett till Gud för dig. Här ser du nu mitt minsta guld, ja, jag är farmor i vården, och det är ju blott för lillans skull att jag
ej lagts i jorden. Den västan i vinden du han drar, han tog vår son när han blev far. Till henne där, för hennes mor, blev sorgen allt för stor. Säg ingenting, kyss endast front vår lilla Karins panna, så blir här inne mindre tomt, trots att du ej får stanna. Kyss detta är helt fantastisk tycker jag. De är så härliga för att inte vara professionella. Och de har ett fantastiskt uttal, man hör varenda ord och det uppskattar jag. Mm. Hur är ditt förhållande till Tob? Ja, han har gjort fantastisk musik. Och ja, jag tyckte den här nya som jag inte hade hört förut som Madeleine sjöng var fantastiskt fin. Spännande att höra nya sånger. Mm. Bästa Tob-låten? Ja, den och Sov på min arm. Imponerad. Sjunger bra, klara stämmer och alltihopa. Och fantastiskt på att föra sig också här. Jag är djupt imponerad som granne här. Gillar du Tob? Ja, jag tycker om Evert Tob. Man har ju lyssnat mycket på honom och så. Så att, absolut, det är fantastiskt. Bästa Tob-låten? Ja, jag tror att Så skimrande var aldrig havet. Det är en låt som jag gillar väldigt mycket. De textar så bra. Det är många proffs som borde lära av det här. Vi sjöng Tob som vilddjur när vi var ute på sjön jämt. Alltså. Tobs bästa bit? Jag tycker nog det är kanske på Kollabella. Gillar du Tob? Ja, det gör jag. Men jag kan ju inte alla låtarna som de har spelat. Men jag har hört föreställningen en gång förut, så man känner ju igen några. Din bästa Tob-låt? Sjösalvals. Att man fick höra lite historier kring Tob och det. Det gör väldigt mycket. Vilken är Tobs bästa bit? Kärleken och vinden. Och det hörde, men den har inte Tob sjungit själv. Han har aldrig sjungit den själv. Det är fantastiska. Jag tycker det är jättebra. Jag vill att de ska fortsätta. Är det verkligen slut nu? Ja. Det måste jag nog säga. Man måste nog sätta ett slut och det har vi gjort nu. Så inget gage kan överträffa beslutet? Ja, det skulle ju vara ett högt gage i så fall. Ja, då sjöks här i Valparaiso en söt liten sång. Rosita, Chilenita. I havet, i stilla havet, står hajen på språng. Rosita, Chilenita. Kondoren på kort till kärren är pister i aha. Och ormarna börjar skallra i Tarapacá. Och fyrglada sjömen rundade horn.